Hedvall utmanar han den här gången. Ja, det gör han och då går det undan. Och så går han omkull och det är straffspark. Hedlund utmanar. Hedlund kommer runt. Hedlund fixar straff. Den där blixtrande snabbheten. Är det en korrekt dömd straff? Döm vad ni tycker. När han utmanar Carl Johansson. Ja, Johansson är ju inte på boll och det blir en kontakt. Hedlund tappar balansen och Glenn Nyberg tycker att det är straffspark. Det viktiga i det hela för Elfsborgs del, det är ju just att han sätter fart på de där benen. Straffspark, Claesson tar hand om den mot Pysztrowski. Minut 23 är vi inne i. Viktor Claesson. Och då räddar han! Då räddar Pysztrowski! Henke Larsson har gjort ett bra val, åtminstone än så länge. Han valde Pysztrowski som gör en kalasräddning. Han läste rätt och han sträckte ut. Ja. Det är en riktigt bra räddning. Det känns ju dessutom som att Claesson får ganska bra fart på bollen.